Då så, då är ni välkomna till en fredagssoffa här. Vi ska prata lite flyktingfrågor idag. Och det gör vi lite grann med anledning av att vi hade en integrationsdag här på Stadsteatern den 4 november. Och lite grann ska vi prata om det för att vi i nästa vecka har besöket av vänner från vår danska vänort Vejle i Danmark då. Ja, det finns ju många som tycker att vi har för många flyktingar i Borås och vi kan med goda grunder tro att vi får ännu fler nästa år eftersom situationen är som den är i världen. Och jag tänkte på det här inför programmet att vi fick en ny kille på lågstadiet när jag gick där och han heter Palle Nilsen, han kom från Danmark. Det tyckte vi var väldigt stort i den lilla skolan i Kinnan där jag gick. Men det har hänt en hel del i världen på de 50 åren som har gått sedan jag var där. Och idag har jag Nerstedt hos mig och du är anställd i Borås stad med jobbar med flyktingfrågor. Berätta. Jo, det stämmer faktiskt. Det är mitt namn är Nerstedt också. Jag jobbar som flyktingsamordnare inom Borås kommun. Och jag jobbar inom verksamheten som heter BRES. Och BRES står för Borås regionens etableringscenter och ligger under arbetslivsförvaltningen i Borås kommun. Arbetslivsförvaltningen har varit med hos oss många gånger. De är vakna och framåt på den avdelningen. Ja. Du, BRES, det låter, är det för hela regionen då menar du eller? Jo, i BRES ingår 6 kommuner. Borås kommun är värdkommun. Så man kan räkna så här alltså. Bollebygd, Marks kommun, Tranemo, Ulricehamn och Vårgårda ingår i BRES-organisationen. Ja. Och varför har man bildat detta då? Eller hur länge har det funnits? BRES-verksamheten startade sin verksamhet den 1 januari 2013. Och naturligtvis jobbar enbart med nyanlända flyktingar med permanent uppehållstillstånd. Alltså man måste verkligen betona det att vi jobbar inte med alla flyktingar som kommer till Sverige. Så vi jobbar enbart med de som har permanent uppehållstillstånd och ingår i etablering. Alltså. Ja just det. För först kommer man till en flyktingförläggning och då har man inte uppehållstillstånd. Nej. Och sen så får man uppehållstillstånd och då får man stanna i landet. Du har något som kan vara en hotbild eller vad som helst då. Och sen så kommer man till er. Det stämmer. Ja. Men man måste också nämna faktiskt att från och med 1 december 2010 alltså trädde i kraft etableringslagen för vissa nyanlända flyktingar. Det innebär att AF har det samordnande ansvaret för etableringsinsatserna istället för kommunerna som det var innan. Aha, så det gick över till Arbetsförmedlingen då? Ja. Och vad innebär det för oss i kommunen då? Det innebär att naturligtvis vi jobbar på uppdrag av Arbetsförmedlingen och Migrationsverket. Så med andra ord faktiskt, vi jobbar utifrån deras bestämmelser. Okej. Och du, ja, det som jag tycker är läskigast här är, vi får ju hit många ensamkommande flyktingbarn. Alltså barn och ungdomar som kommer ensamma utan föräldrar och så vidare. Har vi mycket sånt i Borås också? Sådana personer? Det har vi, men vi jobbar inte direkt med dem. De kommer i bilden då när deras anhöriga kommer till Sverige. Då hjälper till vi med deras anhöriga, och som vi kallas för anknytning. Ja, just det. Och då så går man på SFI och jag tänkte faktiskt gärna berätta lite grann om vårt organisation, liksom, ja, hur det ser ut och hur det är uppbyggt. Ja. Det är så, vi är totalt 12 flyktingsamordnare, vi har en enhetschef och vi har en ekonomadministratör. Ja, det är Dick Kvarnström, som är vårt chef. Och naturligtvis, vi har också etableringsråd som består av lokala politiker som representerar respektive kommun. Och vi har också en beredningsgrupp som består av tjänstemannanivå och som representerar varje BRES kommun. BRES också naturligtvis måste nämna är att BRES är politiskt styrt verksamhet. Ja, just det. Det är politiken som styr som mycket av detta som vi har då. Ja. Ja, styrdokument. Vi har något styrdokument i Borås också, eller? Jajamensan. Vi har en, som vi kallas faktiskt, vår bibel. Ja. Löken. En slags lokal överenskommelse mellan Arbetsförmedlingen, Migrationsverket och BRES kommunerna. Ja. Och där står det hur ni ska jobba och så vidare. Vi har väl till och med detta i Vision 2025.
skrivningar kring detta med mångfalden och, ja. Och de här bitarna. Ja. Då. Det är ju ofta så att vi berikas av en mångfald av människor och verksamheter. Då. Absolut, det är fritt man kan säga faktiskt. Det är löken alltså, är ett tydligt dokument där man kan se och läsa vem gör vad och vem ansvarar för vad. Ja, det är viktigt. Och det står tydligt och klart som vad Borås eller Bres kommunen ansvarar för. Du, de flyktingarna som kommer till Borås, vad har de för bakgrund? Kommer från speciella delar i världen och så här? Man kan se idag alltså var finns konflikter. Just idag kan man säga faktiskt så här att den största flyktinggruppen kommer från Syrien. Ja. Där finns det alltså ett inbördeskrig som har pågått i flera år. Och det är alltså största gruppen som representeras av Syrien och är arabisktalande. Ja. Men även där med Syrien, vi har ju haft syrier i Sverige under en lång tid, så att vi har, det är ju en etablerad grupp i Sverige också. Det beror på som när de kom. Okay. Men idag har vi faktiskt flyktingar som har väldigt hög utbildning. Okay. Och det kommer verkligen att gå väldigt bra för majoriteten av de som kommer idag till Sverige. Ja, det gör väl det som regel, så går det väl bra. Ja. Jag var nere på bokmässan i Göteborg och då hittade jag någon superentreprenör som hade skrivit en bok här tillsammans med en annan. Med, jag tror de hade syrisk bakgrund båda två. Ja. Och det finns ju en hel del som lyckas i världen. Det är verkligen många som kommer att lyckas. Ja. Med det utbildningen som de har med sig i bagaget, det kommer verkligen att gå väldigt långt. Ja, vi kan visa den boken också. Munken som blev multientreprenör. Så att, vad tänkte jag säga? Att, sen går de in på SFI och där finns det något som heter samhällsorientering. Jo, det är kommunen som ansvarar för SFI och samhällsorienteringen. Alltså när en flykting blir mottagen i kommun, i en av brevskommunerna, så efter en månad då måste väl starta SFI. Och naturligtvis, vi erbjuder även samhällsorienteringskurser som arrangeras av BRES. Och dessutom, vi erbjuder dem 80 timmar för varje individ när det gäller samhällsorientering. Och det är faktiskt, vi har också en annan grupp som vi bör nämna idag här, att utökat målgruppen alltså, när det gäller kärleksinvandrare och även andra, som även de vi kan tänka sig att erbjuda samhällsorienteringskurser. Ja, ja. Du, ja, vi har glömt en massa naturligtvis. Ni har bra samarbete med bostäder. Jo, det har vi. Det funkar absolut. Men vi vet att inte bara i Borås men över hela Sverige råder brist av bostäder. Mm. Och vi är en studentstad och där går en hel del lägenheter till studenterna också. De har ju också svårt för att... Absolut, men vi ska inte heller faktiskt glömma att Borås växer. Ja. Alltså ungefär 1000 invånare per år. Ja. Och naturligtvis en del av det tillväxten är också nyanlända flyktingar. Ja, precis. Du, ett bra sätt för en flykting och en nyetablerad att komma in i Sverige, det är ju via föreningslivet. Jo, absolut. Det är en naturlig väg alltså, till integration. Så ser jag faktiskt på det. Och, ja, och där har vi mycket livaktiga föreningar, både idrottsföreningar och andra. Ja, absolut. Över hela Sverige faktiskt. Det är unikt alltså, det med föreningslivet. Alltså, det finns ingen annanstans i världen det som vi har i Sverige. Nej, just det. Vi måste verkligen vara stolta över det. Att det är så mycket ideell arbete som läggs alltså, med föreningslivet i Sverige. Och det är faktiskt, vi måste vara stolta över det. Ja, och du hade någon förening som hade något jubileum här nu i helgen, eller hade någon grej? Kan du berätta någonting? Jo, absolut. Jag tillhör alltså, är vice ordförande vid Albanska kultur- och idrottsförening Dardania. Och vi ska ha öppet hus. Så här ser ni. Och det blir på lördag den 15 november mellan 15 och 17. Alla är välkomna. Och naturligtvis, det kommer väl att vara lite albansk dans, diktläsningen och även lite servering av mingel. Det finns också en ung konstnär som kommer att ha en konstutställning på lördag. Var håller ni hus? Det ligger vi alltså på Norra Långgatan nummer 9. Ja. Jag ska bara säga, Norrby Tvärgatan, förlåt. Norrby Tvärgatan, Borås, alltså nummer 9. Ja, okej. Okay. Ja.
Ja, då vet ni vart ni ska gå här i helgen. Och vilka tider var det som gällde? 15 till 17. Ja. Ja, och Albanien, det är ju ett nytt semesterland också. Jo. Jag hörde någon som hade varit där nere och berättat att det var väldigt vackert och fina bad och så vidare. Så det är något som Albanien får satsa på, kanske? Absolut, absolut. Men jag ursprungligen kommer från Kosovo. Ja, just det. Men jag är alban. Ja, just det. Jag är stolt alban. Ja, absolut. Ja, ja, Nextet, jag tackar dig så hemskt mycket för att du satt med mig i soffan idag. Och till er som tittar så säger vi att vi ses nästa fredag. Tack så mycket.